Some Japanese tea in the whitest of China opens my mind, opens my heart. We fly in the room, senses decree there are two in the backyard feeding goldfish and cats. We'll have a cup of Japanese tea. We'll have a cup of Japanese tea. You send me a message, your vessel's been canceled due to some trouble at the border again. No problem, come later, I'll wait in the garden. We'll sit on a carpet in my tiny wooden house. With a cup of Japanese tea. With a cup of Japanese tea. Laid by some streaks of sun, joined by curious singing blackbirds, well absorbed by the moss on the ground. With a cup of Japanese tea. With a cup of Japanese tea. Tusen tack. Och vi tar oss från den här japanska trädgården och te till Vega bryggeri och öl. Eller hur? Det är en bra förflyttning, tycker jag. Och det kan inte finnas ett bättre ställe än att vara här, tycker jag, och fira release av ett nytt album. I detta fall mitt album. Det heter Brave och det kommer släppas 22 juli. Så det här som vi är här tillsammans på idag, det är en riktig smygpremiär. Det vill jag att ni ska känna att ni är, yes, vi är med här redan innan. Och då är det så att det är jag som är direktören för det hela. Men en direktör kan inte ensam göra ett bra arbete om det ska bli lite finess på det. Och det finns en massa människor som har varit med på vägen fram till det här, till andra detta albumet. Men ni ska få bekanta er med en del av dem ikväll. Och det finns en nästan direktör för det hela och han heter Alf. Han är inte här idag, men han är någonstans här i alla fall. Och det är vintern 2020 och under hösten så har jag släppt mitt första album Train Stories. Och Alf och jag planerar för Train Stories 2. Men jag har skrivit en del låtar och jag skulle gärna vilja göra ett duettalbum. Alltså jobba ihop med andra, men satt där i sin ensamhet och visste att det finns massa bra människor jag skulle vilja jobba med. Så vi sa att nej, men ett mellanalbum kanske. Ja, men jättebra idé. Ett mellanalbum får det bli. Men det fanns någon där i Alfs närhet som tyckte att ett duettalbum, jo det var väl trevligt, men hon ville ha lite mer än så. Hon ville veta lite mer om, kanske inte så mycket personen bakom låtarna, men vad som hade fått den här personen att skriva det här. Och komma dit jag då, i detta fallet, idag. Det kommer att möta med människor eller intryck på olika sätt.
Så det ledde i alla fall fram till plattan Brave. Jag fick kassera en del av de där låtarna som jag tyckte var för allmänna, och så fick jag liksom gräva lite till och lite till.